Det ljudet är så jävla sjukt alltså. Alltså det är så sjukt att det blir så tyst och sånt. Han är inte klar ännu. Efter den här passagen är han klar. För nu kommer han snabbt. Han ska göra högfartspassagen då. Han måste göra en högfart innan han sticker. Ja, det var det. Jag trodde att han skulle också. Det såg ut som han var borta och tog sats liksom. Ja, men nu verkar det som han gör det. Jo, nu jävlar. Nu går det fort.